Valentina Sahabura, ukrainsk författare. Riktiga namn Valentina Sakarchenko-Bertseva, 16 juli 1978, Kiev, ukrainsk författare, poet, romanförfattare, författare och artist av sånger. Bibliotekarie, lärare, idrottsman, segling, arrangör av litteraturvetenskap för barn och ungdom. Böcker, Chatt för tjejer, Only, eller Vad underbarn äter med, Bara. Eller Hur man tämjer föräldrar, Only, or How to get into trouble, Leprechauns, Knot for memory, När snön luktar mandariner, En samling, Leo Fu eller Jag föddes till en hund. Sociala aktiviteter. Hon är medarrangör och deltagare i litterära projekt. Amazonian Readings är ett gemensamt projekt av Antonina Spiridonskeva och Valentina Sakabura, som består av en serie musikaliska och poetiska föreställningar, under vilka verk på temat amazoner, amazonism och antiken lästes. Musi Besmuschin är ett fräckt tjejprogram som presenteras av Antonina Spiridonskeva, Marina Jeschenko och Valentina Sahabura. Den består av en rad litterära föreställningar, under vilka grälsjuka, humoristiska och emanciperade verk läses. Muser utan män presenterades i Lviv, Publishers Forum 2016, Kiev, Cherson och Mykolaiv, på inbjudan av gratis ukrainska språkkurser. Leprechauns. Titeln, Leprechauns, betyder inte att boken handlar om mytiska små män i gröna kläder som älskar guld. Tvärtom handlar den här boken om tonåringar och deras moderna problem. Samma tonåringar kallar sig själva för troll eftersom de bestämde sig för att gå till gymmet tillsammans i gröna skor. Leprechauns avslöjar för oss olika problem, relationer med lärare, vänner, studier, könspositionering, trakasserier av flickor i transport. Och allt detta beskrivs i en liten bok.